så lite på det. Så. Ska man öppna in något? Hur ska man öppna den här? Hur ska man... Där, den till där. Ja, titta, där finns det någon. Där är det kanin. Så, nu kan vi gå in här. Och det är flera. Ska vi verkligen gå in där nu? Oj, det kanske de rymmer snart. Vad är det här? Det är så fint. Vad fina de är, eller hur? Ja. Vi klappar den där borta. Den ligger så. Titta vad fina. Här sover vi ju nästan. Vad äter de? Jag tror de äter hö. De äter inte hö. Vad äter de då?